I know. Then you lured us. Renate! Har du din gått i källaren sen och hämtar ut jag snart slut i kummen? Bra, Bulldog. Fråga Maria. Maria. Var är den på väg? Fast egentligen, borde någon av er gå? Men vet ni, ska han vara sliten ut en generation i taget? Vänta du bara! Nu, på vår tid! Skulle man aldrig våga säga sådär? Men pappa, på er tid gick man säkert lite i hudar. Och slog ihjäl folk med klubba. Ja, vi mönnar också hela dagarna, bara för skojs skull. Ja, lärde jag skälen i alla fall belöningen för veckans vedermödor. Skål! Skåla med den där! De sitter hela dagarna och räknar ut hur mycket vi ska betala i skatt. Tyst! Du talar till en myndighetsperson. Här på glada vildsvinet kan jag göra avkall på min myndighet. Att vara uppbördsman är ett arbete, precis som alla andra. Och minst lika slitsam. Slitsam! Då skulle han prova på att vara piga och Per och fru där. Hur ska jag tänka mig? Först ska dina kläder strykas och läggas fram. Och sen ska det dukas frukost. Och det, mina vänner, är en hel vetenskap i sig. Ja. Om man missar en enda gaffel eller sked så får man dagens första utskällning. Va? Första utskällning? Det kommer alltså fler. Det vill jag lova. Jag har inte jobbat en enda dag utan att få minst tre utdelningar av han och två av fru. Då ska du inte klaga. Du får fem utdelningar, men jag är säkert förtjänt av tio. Jag vill bara säga att jag, som så många av er andra, är ju uppväxt här i Simmetal. Och när jag var lite pojkvasker, då fick jag ibland följa med min pappa hit. Och ta med tusan gnällde inte kärringarna lika mycket på den tiden då. Om vi kvinnor gnällde lika mycket som er karlar, då skulle den här världen gå under. För då blev ingenting upprättad. Se på den! Där har ni bra exempel. Skriker och en svartmöskig karl tar fram en hagelbuss och skjuter efter det. Om man hamnar i den situationen, då avviker man från platsen så fort som möjligt och gömmer sig. Det är precis det vi gjorde! Han är inte i polishuset! Men mamma sa ju faktiskt till vänster skulle. Ja, vi har varenda polis i hela distriktet efter oss. Bara för att inte ni kan göra någonting ordentligt. Ja, men vad gör vi nu då? Mamma har väl något bra förslag i vanlig ordning? Ligger lågt. Bara att ni är så plantiga får vi hålla till i skogarna i taget tills det hela lugnat ner sig. Utveckling, John! Skitbra! Se vad på storstäderna. Alla nya maskiner, moderna påfund. Det kommer att sluta en katastrof. Stanna, mina. Man kan inte hejda utvecklingen. Men vi människor är ett lysande exempel på utveckling. Först så var vi avgående.
sa, Lin. Ja, det var ju det jag sa. Ja, hur som helst så har han fel. Det är Gud, och bara Gud, som styr våra öden. Stalin har fel. Nej, men jag har Stalin. Äsch! Den där apan här, det är du! Gud eller Stalin, jag menar... Stalin! Ja, vad han heter kan kvitta. Jag tycker ändå att det är spännande med alla dessa moderna uppfinningar. Spännande? Vad ska komma näst? En bank som utan en sand? Eller en maskin som kan flyga? Ja. Simoner! Eller sätta tillbaka en avhuggen hand. Eller så kan man ju byta ut ett hjärta som slutar slå. Eller en människa som gör ens arbete så man kan ta igen sig när man vill. Det borde man byta ut hjärnan på. Känner vi någon bak omkring i svart kanon som dras och fyra vita hästar? Inte vet jag, men det stannar i alla fall en sån utanför dörren. God kväll! God kväll, Gabi! En öl? Ja, tack! Gärna! Bernt, jag tar rest långt! Nej, inte särskilt, bara från Ingolstad. Kanske du har fått en god uppfostran. Borde han då inte ha bett att presentera? Förlåt mig, det borde jag naturligtvis ha gjort. Mitt namn är Dr. Frankenstein. Jag kommer ursprungligen från Schweiz, född och uppväxt i Genève, och de senaste åren har studerat i Ingolstadt. Ni får förlåta mina vänner. Där är naturen misstänksamma, flyktingar. Det är inte sällan folk be om det så stanna här. Du menar inget då? Jag är inte på genomresa. Alltså inte? Nej, jag tänkte bara titta in här och ta en öl och hälsa på mina nya grannar, så att säga. Grannar? Ja, jag tänkte flytta hit till Simmertal. Hit? Jag har hyrt gamle greven Brinkenkopf ställe utanför byn. Vi kräver inte en fin herre som ni, lite högre standard än så. Det är rysligt för fallet. Jag ser mig inte som finare än någon annan. Jag vill bara ett ställe där jag kan forska i lugn och ro. Det har stått övergivet i många år, så lugn och ro, det kommer han att få göra. Det låter som om att det skulle passa mig perfekt. Skål! Skål! Han kanske vill ha mig som forskningsobjekt. Fast det kostar ju. Håll snabbt, när du är utforskad så det räcker det. När jag studerade i Ingolstadt nåddes jag av ett bud. Att min älskade mor hastigt hade insjuknat. Utom jag oro skyndade jag till Genève för att vara vid hennes sida. Och när jag kom fram möttes jag på trappan av min far. Som sa att det hela snart var över. Jag rusade in till min mor bara för att upptäcka att inget hopp fanns kvar. När jag så bakade vid min moders allt för tidiga dödsbädd och såg hennes dödskamp, hennes smärtor, så slog mig tanken som en blixt från en klar himmel. Detta borde inte hända, detta borde inte ske. Allt den onödiga smärtan, min fader förvirrade ögon, min systers besvimlade gråt. Min egen bottenlösa sorg. Knästående i min döda mors bädd. Så svor jag, Viktor Frankenstein, att viga återstoden av mitt liv till att förhindra att andra drabbas av samma lidande. Hela vägen tillbaka till Ingolstadt förbannar jag denna orättvisa. Att en människa rycks från jorden alldeles för tidigt. Samtidigt förbannar jag läkekonsten, den etablerade vetenskapen, för att den ryggar inför den stora frågan. Livets gåta. Var det livets gåta styr endast Gud? Ja. En dag kommer vetenskapen att styra över Gud. Samla mina ord. Gud eller vetenskap, vad är skillnaden? Det är inget att säga över Guds beslut. Nej.
inte. Nej. Ursäkta! Ursäkta! Ursäkta om man är nyfiken. Men har någon av min nyckel? Nyckel? Ja, till livets gåta menar jag. Bland annat elektricitet. Jag tänker undersöka positivt och negativt laddade partiklars inverkan på olika organiska ämnen. Vad jag förstår? Ta åskan som exempel. Den alstrar en ofattbar mängd elektricitet. Och ena ingen lyckas tygla blixten, men erkänna att det låter spännande. Oh, jag menar, usch! Får du säga fasansfullt? Vad är det för boken har du så krampat på sig om man får fråga? Det är alla mina anteckningar från studietiden i Ingolstadt. Och lite andra teorier som jag har. Ska jag förlora den skulle flera års arbete vara bortkastat. Ja, jag förstår precis. Det tror jag knappast. Timmen börjar bli sen. Finns det någon som kan visa mig vägen till mitt blivande hem? Och hjälpa mig med upppackningen? Jag betalar naturligtvis en god ersättning. Det är ett bra påse för dig, Igor. Du har ju vilat din form. Om ersättning hade rättat så skulle jag kunna tänka mig att... Får jag komma överens? Jag gör det! Men doktor Frankenstein, vänta på mig! Ja, då har vi inte något klart för ikväll! Ni ser så! Ring upp och fan vad det är! Jag hör på en sak som gör det! Vad är det för någonting? Ja, jag vet inte riktigt, men det har med åska och blixtar.
Det här smakar ju fantastiskt gott. Du lagar ju mat som ingen annan. Får man kyssa gott. Hur bär du dig åt? Pappa, lilla gubben. Att laga mat till dig är den enklaste sak i världen. Du äter ju allt. Ja, och jättemycket dessutom. Ja, om du också äter jättemycket så kommer du snart att bli stor och stark. Ja, om vi inte springer in till skogen först. Eller trillar ut för ett stup. Hörru, det var faktiskt en rolig ställelse. Och förresten så var jag aldrig vilse. Det var bara det jag tog in en annan väg till stupet. Så det är så. En annan väg? Ja, och helt fel håll. Sen trillar du nästan ner. Klampigt skulle jag vilja säga. Klantigt ska du se som en bostrunt. Nej, vet du varför du skulle prata om en vän här i Groda? Ni får ju inte leka vid bäcken eller stup har jag ju sagt. Vi skulle försöka vara lugna en hel dag någon gång för omväxling skull, era vildbasare. Det kan hon inte. Hon bara måste klättra, för jag tror en apa. Apa, jag vet inte om bita dig. Såja barn, har ni ätit färdigt så kan ni springa ut och leka, men inte med stup eller bäckar, det är förstått. Jag ropar när ni är rädda. Skynda dig då! Jag vet inte säga att de blev så långt! Helt snett att säga det där med grodan! Ja, de är märkvärdiga, våra kvinna barn. Jo. Så vad tror du om den här vetenskapsmannen? Det är ingen fara, han skulle ju bara experimentera lite. Med blixtar. Det är bara på trädet som blixten fäll. Det är stora krafter att leka med. Jo, det är sant. Men det blir nog bra, ska du se. Svårare blir det att försöka få fram arrendet för i år. Ja, jag stött ihop med Horst Backman. Han sa att om inte arrendet är inbetalt innan månadens slut så väntar räkning. Han kan väl inte ställa oss och barnen på bar backe? Horst kan! Finns det inte ett uns medmänsklighet för dig barn? Han har ju sitt fina ämbete att gömma sig bakom. Och dessutom tror jag att han njuter av att sätta oss vanliga människor i klistret. Han vet ju att vi betalar vad vi alltid gjort. Ja, men sommarens och höstens magra jaktresultat så blir det svårt att få ihop sådana summor. Nej! Du får väl hitta på något annat att vi ska jag tänker inte låta det där stilen och glädjen att bräka oss. Jag kan sälja bröd och sylt på marknaden. Jag kan sätta ut mer fällor och jag kan fånga mer fisk som vi kan sälja. Om jag tar lite mer virke och säljer så ska vi nog kunna klara oss på något sätt, ska du säga. Vad är lägga? Det skyddar inte. Men det är bäst att jag går ut och tar lite mer ved här så att du kan laga mer av din fantastiska mat. Tack min älskling. Hoppas på att det går bra med arrende. Du ska alltid ljuga så att jag skulle få träffa Geroda. Ja, men Geroda, din kan du ju träffa någon gång. Jag vet att du är så stilla i en kunde. Gör inte alla mamma, vi får inte ha gjort det med din kyss. Perfekt! Perfekt! Vad tänker egentligen doktorn göra? Experimentera! Det har jag förstått, men varför? Evig är min fråga som letar efter svar. Thank you.
vi inte för evigt. För att vi är gamla. Just det. Men om man är död, kan man då väckas till liv igen? Eller ännu bättre, kan man skapa liv av till synes död materia? Titta här, den är grodan är död. Faktiskt så röd som en groda kan bli. Ta den här kattskinnet och gnugga mot ditt huvud. Se så, Ingvar! Gnugga kattskinnet mot ditt huvud. Jaja! Gnugga på, Ingvar! Just. Fortare! Fortare, Ingvar! Fortare! Fortare! Ja, ja! Fortare! Nu räcker det. Sätt nu långsamt ihop fingrarna så här. Perfekt! Gör det samma sak igen, men på grodan! Ja, grodan! Sätt då, sätt igång! Nej, knugga ditt huvud igår! Det räcker. Magin! Inte allt! Elektricitet! Allt vi gör styrs av elektriska impulser. Varje tanke, varje rörelse. Allt! Så doktorn menar att när jag går omkring så här, så gör jag på grund av elektriska pannkurser. Just det. Men varför sluta strömmen flyta i oss när vi dör? Det kommer säkert att visa sig. Ja. Tålamod är nyckeln till det mesta. Igor, du verkar vara vetig i korv och jag behöver en assistent. Vill du bli min assistent? Ja, jag vet inte. Jag betalar naturligtvis en bra ersättning. Alltså ja, då kommer saker en helt annan dag. Kör till! Det är bra, Igor. Detta vill jag att du ska göra. Du ska städa laboratoriet varje dag. Utan att röra något. Sörja för att det finns mat i huset, springa ärende åt mig samt assistera mig vid mina laborationer. Är vi överens? Ja, doktor. Bra, då kan du börja med att skaffa mig mitt material. Visst, vad önskar? Svavelsyra, monobromisovalerid, karbamid, ett manslik, kopparsulfat, zink, ett manslik! Ja, du får inte vara förruttnad, så faller hela experimentet. Man kan väl inte... Men Igor, vetenskapen kan inte låta sig styras av traditionella värderingar. Ser inte som ett manslik, ser som ett studiematerial. Studiematerial? Ja, precis som grodan. Kan du skaffa mig mitt material? Det måste vara ett bra exemplar. Stor och kraftig. Jag vet inte. Jag betalar naturligtvis extra. Plus omkostnader. Då kommer saken en annan dag. Bra, Igor. Men kom ihåg. Det ska vara ett stort exemplar. Stor och kraftig. Och du, Igor. Gånger. Han heter
ingenting annat. Han leker med mig. Jag lekar. Nej, om doktorn står och lekar, då får inte några inkomster och sjukdom ska ändå betala skatt. Ja, det förstår jag, tappet utan inte. Hur i andra ska betala? Det är du expert på. Det finns väl ingen anledning till en så stor affär att doktorn ska bocka. Vi ska vara glada att de flyttar in i den här hålan. Jag tycker att doktorn verkar vara mycket sympatisk. Ja, men Maria, du är nog mest godhjärtad människa som finns. Jag tycker du ser utarbetad. Ja, det är väldigt att du stilar dig. Eftersom att du för en gång skull har arbetat. Jag vill ha ordärande säger du. Titulera mig gärna forskarassistenten. Om det vore så uttaget så skulle jag faktiskt kunna lära er ett och annat. Så där ja, och vad skulle du kunna lära oss? Om jag får fråga. Det är mycket hjälp. Ta det här till exempel. Du där, kan du gå därifrån och dit? Men ska du använda mig så kostar det. Beslut, Rika! Ska ni lära er något så måste ni göra som jag säger. Nå, se så. Gå. Nå, vad känner du? Ingenting, som vanligt. Men känner du de elektriska papporserna? Nej. Ja, men om du skrattar som en död groda då? Har du slagit huvudet eller? Det är faktiskt så det hänger ihop. De elektriska papporserna styr och ställer det mesta. Det har jag och doktorn kommit fram till en vårt arbete. Och... Skäng nu för en gång skull och sköta er utan att veta ett starkt samlinget. Men mamma, det brukar vi inte med. Jag vet inte hur jag som ansvar kännande moka på dem i för de här ungarna. Jag har försökt med allt, men ingenting fick jag ut. Gå till dig! Det gör jag inte, jag tar hand om det här. Är de här platserna lediga eller? Håller jag att drömla? Eller hur? Ursäkta om jag stör. Ja, du stör. Vi vill vara i fred. Som här kunde avlägsna sig så blir alla mycket gladare. Jag kan visserligen avlägsna med vilken sekund som helst, men... Jag kanske kan komma med något som ni skulle vara mycket intresserade av. Ja, du får tala med mamma för det är hon som bestämmer vad ni är intresserade av. Det är så att jag har ett litet problem som jag inte riktigt vet hur jag ska lösa. Men däremot har jag full kostnadstäckning för utgifter som kan tänkas uppstå. Hör du mamma, full täckning? Full tyska hörde. Flicka på så kakepäck. Berätta mer nu här. Det är så att jag råkar vara forskningsassistent åt en viss doktor Frankenstein. Och? Ja, för sitt arbete behöver han ett visst forskningsmaterial. Och? En del av materialet kan vi inte riktigt ordna själva. Och det där ni kommer in i bilden. Vi är experter på att komma in i bilden. Eller jag menar ordna sånt som andra. Det beror helt på om ni är intresserade av jobbet eller inte. Ja, vi är intresserade av allt som har fått kostnadstäckning. Som sagt, det är en sak som vi har lite svårt att ordna själva. Ett mantlik! Vi kan få en betal när vi är! Inom rimliga gränser förstås! Men man kan väl inte stjäla en döing eller? Fy för den nede! Mamma, nej. Mamma, vad är det? Saftigaste laget! Men kör till! De var alltså överens! Det som var stor och kraftig kar! Och det som var färskt! Och en sak till! Leverans så snart som möjligt! Vi hör av oss! Kom igen nu!
vad som händer där borta hos doktorn. Ja, ja. Naturligtvis. Fast inom vissa områden har vi vetenskapsmän tystnadsplikt. Adjö! Nej, håll inte om du brickar upp och faller hem, för nu stänger vi. Ja, ni har ju någonstans! Brick upp och faller hem! Jag menar, ensam på truppen.
Gud har kallat honom till sig så snabbt. Det blir mindre jobb för oss. Om vi ställer till lite här så kan vi göra kväll. Nej. Jag har aldrig talat om någon som är så skötsam att de får med sig kistan dit. Varför ska jag göra allt det här för? Det här är ju doktorns jobb. Jag är ju rätt intellektuell. Det är ingen som förstår mig. Jag är ju född smart. Varför kan ingen förstå mig för? Det ska inte jag behöva göra. Men det är han. Tänk att alla dessa saker behövs. Affären har ni gjort med min assistent.
Igor, det börjar jag också. Oskar, låt oss skrida till verket. Så, adjö med er. Jag sa, adjö med er. Vi har arbetet att utföra. Sitt upp. Ja, men det regnar, jag kan inte mer. Men jag hörde vad doktorn sa. Ut med er. Sitt upp. Äntligen Igor. Äntligen är de sista byggstenarna till mitt förfogande. Låt det stå vara sammankopplat. Jag ser slutet på mitt arbete och början till en ny era. Låt oss utbyta oss och bära in materialet innan det är för sent. Hoppas de tog någon lätt figur. Mamma, mamma, vart är ni någonstans? Ja, det är ni här! Mamma, jag tycker vi väntar på tillbaka. Vi kan inte göra om det här i början hur länge som helst. Och doktorn måste ju släppa in oss. För han är ju ändå läkare. Och alla människor vet att man blir förkyld och vart. De fötterna som vi är. Jag går inte tillbaka. Men den som vill ha stulen döing hemma måste det vara något fel på. Ja, men hur som helst måste vi söka skydd. Vi kan inte gå vidare där. Det var aldrig frögans knäll. Lite regn kan vi tåla. Ja, men det är ju kallt också. Och kusigt för Oskar. Okej då. Vi stannar här en stund och tar skydd för rosetet. Jag sätter mig. Ingen tid, doktora!
arbete förgäves. Alla dessa år av uppoffringar förgäves. Igor, du kan ta ner utrustningen och packa den i lådan. Mitt arbete är över, jag måste vila mig. Vad gick snett? Stort! Tack, gode Gud! Jag har gjort några smörgåsar åt om du ska bli hungrig. Då står det
böcker. Ingen surt! Då är det ju bråttom. Är du säker på att du ska stanna hemma? Ja då. Du ska bli riktigt skönt att svara för sig själv nästan. Ja, och vi behöver ju inte oroa oss att du ska plocka flusa. Du klarar dig då? Ja, men det är väl klart att hon klarar sig mot sydskogen. Bärskogen, din stolle. Tänk att mat är det enda som kan få dig. Skynda på. Ja, ja, vi kommer då. Det är så bra, vi är strax tillbaka. Det är våra! Färre skräp!
Ingenting jag kan ta som delbetalning. Du kan hälsa din far att senast i morgon kväll ska riva ut därifrån. Hjälp! Hjälp! Släpp mig! Hjälp! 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 Säger jag! Pappa, vilken tur att du kom. Han sa att vi måste flytta. Du är inte min pappa. Nej. Vem är du då? Hur ska jag förklara? Jag är en vän som... En vän? Hur då vän? Jag har sett era familj. Ni är vänliga och goda och ni gör aldrig någon illa. Hur har du sett det? Jag har bott i närheten ett tag. I skogen. Skogen? Men varför har du bott i skogen? Det är bäst så. Varför då? Därför att folk är rädda för mig. Varför då? Därför att jag är ful. Men det kan inte du se eftersom... Jo, om jag får titta. Hur då? Så här. Det är ingen fara. Bara ditt liv.
omänskligt. Mår genom något starkt att den återportar förmågan. Hon har stökt i huvudet. Dryck det här så får du se att det är Ja, jag skulle driva ner hem till familjen Majer, därför att de var försenade. När jag stod och pratade med deras blinda dotter, blev jag överfallen och misshandlad av den mest groteska varelse man kan tänka sig. Ett missfoster med omänskliga krafter. Asansfullt. Men det var ingen människa! Det var något Gud inte lagt handen vid. Så du menar att någonting som Gud inte skapat springer omkring hemma hos familjen Majer? Ja! Ja, det är något skönt för er familjen. Ni har väl inte ens dina dotter lyckat tala med djuren? Ja, är det Heidi du talar om? Ja, det är hon heter. Ja, hon är ett barn då. Hon kan inte tala med djuren. Det är faktum att djuren känner sig trygga i hennes värld. Stopp ett tag! Strömde i ljusnacket! Vem som springer omkring här egentligen? Jo, ja, är du säker på att verkligen har sett någonting? Jag vet vad jag såg nu utan! Här! Det! Lyfta upp mig som jag är en fjäder. Så kastar ni iväg mig flera meter. Jag säger det igen! Den varelsen som inte Gud skapat. Men det måste finnas en naturlig förklaring. Men det är så säkert. Kan det vara en björn? En björn? Ja, björn. En björn har päls, lång nos. Och strunken! Det var en man! Ja, fast ändå inte. Det skulle ju kunna vara en mutation förstås. Ja, Lunde, nu tjata om den där carving. Det här måste vara någonting helt annat. Hud eller carving spelar ingen roll. Klart är att något så hyggligt förkring i skogarna. Frågan är, var kommer det från? Vad tänker du hitta på härnäst? Mamma, mamma. Vi kommer i skuden materialet. Ja, experimentet då som höll på med. Ja, men studiematerialet var ju död som en sill. Och en korkare! Om det nu är så att din dotterns experiment som det är framåt, så vore det fatalt om folk fick ni veta att det var vi som skapade brandmaterialet. Så kommer ni att bli utstängda. Nej, vi måste se till att inga misstankar kastas på oss. Vad tänker du göra? Visst. Och låt mig ta hand om det här. Ursäkta mig! Ja, jag kanske har lite information som kan intressera er. Det är så att jag brukar ta en stärkande promenad innan det är dags. Jag brukar ta en tur runt omgivningen. Den här gången gick jag mot Brinkenkoster. När jag så kommer gående så får jag höra märkliga ljud. Ja, det lät som om någon släpade på en tunnsäck och eftersom jag anade att det var tjuvar och banditer på väg hemifrån en lyckad kust så kände jag som laglydig medborgare det som min plikt att undersöka saken närmare. Ja, ska man handla snabbt i polisen så ska det ju inte om man kan ge ett gott signalement på själva prövaren. Mamma, har du glömt det? Visst, visst. Ja, jag sökte närmare för att få bättre tid. Jo, en figur som kom släpande på ett bildstånd. Plötsligt tappade han greppet och tyget vecklade ut sig. Och stötning! Lik! Bakom oss! Signalementet då? Såg du vem det var som släpade på liket? Ja, ja. Och dessutom vet jag vart han var på väg. Och då berätta! Han stannade utanför köksingången till Brinkenkoster. Plötsligt så öppnades dörren och ljuset inifrån lyste upp hans ansikte. Jo, men vem var det? Ja. Igor! Igor! Och inte nog med det. Bara ett ögonblick senare dök doktor Frankenstein upp. Och hjälp, inte går att bära in. Bära in lite! Vad kom? Jo! Bravo, bravo, Rosa! De kör
traktorn då, den här Igor. Tänk om de skvallrar på att det var vi som levererade lite. Om de öppnar krysset, då kommer folk att vara upprörda på mitt liv. Makaber! Vadå makaber? Men det är väl värdet allihop! Jag vet inte vad jag gör det mot oss, men jag vet inte vad man fick knappt. Ja, men visa besinning! Familjen Majers bor i skogen. Och jag kan aldrig tänka mig att det där var nu vapen och det ska letas in till byn. Men jag föreslår dock att du visar vissa försiktighetsmått och lämnar kroget tillsammans. Så att ingen behöver gå ensam hem. Och kom ihåg! Håll fönster och dörrar låsta. Det var inte min mening att det skulle bli på det här viset. Jag kan förklara. Det var inte meningen att det skulle bli på det här viset. Men herregud, vad är det som hänt? Jag skulle skapa något skönt, något vackert, något som... som vi alla hade nytt av i vår värld. Men herregud! Lyssna på mig! Vad är det som händer egentligen? Va? Lyssna, ni måste lyssna på mig! Kom tillbaka! Allihopa, kom tillbaka! Kom! Tant i min son. Då hade du aldrig handlat som du gjort. Men det var ju för din skull, mor. Det var ju för din skull. Mitt barn, Guds lagar har vi bara att acceptera. Allt jag ville var ju återse dig, mor. Att förhindra den outsägliga orättvisa som drabbat dig. Som drabbat oss, som drabbat mig. Vår domän sträcker sig från livets början och till dess slut. Däremellan ska vi verka. Bortom denna gräns har vi inget att göra. Och vi läkare och vetenskapsmän får inte sätta oss över Gud. Men det var ju för mors skull. Du var också nyfiken som barn. Nyfiken och evig. Din vittighet visste inga gränser. Allt är så bra. Nya järva mål. Min son, du måste sätta stopp för detta barn. Jag kan inte klara barn. Min son, jag skulle du måste sätta stopp för detta barn. Min son, du måste sätta stopp för detta barn. Vad ska ni få? Min son, du måste sätta stopp för detta barn. Min son, du måste sätta stopp för detta barn. Vad hände? Doktorn tror att experimentet hade misslyckats. Hon bad mig plocka ihop allt. När monstret plötsligt rörde sig. Då kom jag på att jag måste gå på toaletten. Och när jag kom tillbaka så gick jag doktorn liggandes utanför laboratoriet. Doktorn har febersjuk och yrat sedan dess. Yrat? Hur länge? I 3 veckor. I 3 veckor? Var är skapelsen? Jag vet inte. Det har varit alldeles tomt. Men jag är inte glad att du lyckades. Nej, jag har gjort en styggelse mot livet själv. Tvärt emot mina ursprungliga intentioner. Om jag inte kan stoppa honom kan vad som helst hända. Igor, jag måste ge dig att stoppa honom. Men de är inte du måste vila dig. Ursäkta. Nej, då måste man åtminstone äta något. Jag går ner i köket i år. Ja, tack Igor, tack. Come on, come on.
Tack, Igor. Du kan ställa brickan där. Igor? Stilla, doktor. Jag ska inte skada er. Om ni lovar att inte försöka skada mig. Ett sånt försök skulle bara kosta er livet. Det skulle varken gynna mina eller era syster. Du kan tala. Hur har du lärt dig? Inte så mycket lärdom. Snarare minns jag. Jag kommer även ihåg hur man läser. Jag, Viktor Frankenstein, närmar mig nu ett genombrott. Aldrig har jag varit så nära som nu. Livet är inte längre en fråga om att födas, leva och sedan dö. För nu finns nyckeln till livets gåta. Jag kan förklara... Nu kommer äntligen år av studier och åter studier att löna sig. I natt kommer det att lyckas. Om detta råder inget som helst tvivel. Det är alltså frukten av flera års studier. Ja, du har skapat mig. Du har skänkt mig livet. Du har lagt mig hela din själ i mig. Är du då inte min far? Jo, men ändå! När du sedan ser mig. Så vänder du bort dig. I vämjelse. Du tänkte till och med dräpa mig kort efter tillgivelse. Om jag avskyr din blick, drev du bort mig, din egen skapelse. Jag trodde att... Du trodde! Du trodde du kunde skapa liv! Men vad du ville, och skapa ett nytt liv till dig själv. Alla dina goda föresatser var bara svepskäl för att döva din egen sorg. Men vad du egentligen skapade var en outsäglig sorg. Och ensamhet. Det som jag känner här inne, längst inne i själen, kan du inte ens i dina mardrömmar nudda vid. Att veta att man aldrig ska bli älskad. Aldrig få känna värme och närhet. Vad tror du blir kvar av mina känslor och drömmar? Antagligen. Och säg det inte. Jag vill säga det själv. Stort, iskallt hat. Detta hat kan förvandlas till något gott om du ger mig det jag vill ha. Jag kan inte ge dig något! Du måste! Om inte du ger mig det jag vill ha, jag ser till att du får känna alla de känslor som givet mig ett sånt oerhört hat. Att alla mina spärrar upphör att fungera. Du kommer att få oskyldiga liv på ditt samvete. Du kommer att få känna vad du vill. Dina medmänniskors skräck. Kom ihåg. Det var din kärlek till din mor som drev dig till det här. Föreställ dig vad min längtan till kärlek kan sluta i. Ja, men du kan inte förstå! Jag kan förstå! Och liksom du! Känna alla känslor som ryms i människan. Vad vill du ha? Vill du skapa en kvinna som är som jag? En kvinna som förstår vad jag blir utsatt för? Någon jag kan älska och som älskar mig tillbaka? Då ska hon och jag försvinna. Och aldrig mer återvända. Aldrig mer ska någon behöva bli skrämd av vårt yttre. Och själva kan vi få ro i vårt inre. Aldrig! Aldrig! Du kan inte be mig om det! Jag fick inte välja att skälla.
Och nu har inte du heller något barn. Herregud, du måste förstå! Nu vädjar du till mitt förstånd. Alldeles nyss kunde jag inte förstå! Men jag säger det. Om inte jag får det jag vill, ska jag vända alla dina vänner emot dig. Ditt namn ska nämnas med förakt och avsky. Du ska få känna på dina medmänniskors hat. Du ska utstå större fasa än ditt förnuft kan förstå. Nå. Jag kan inte! Då lämnar jag dig åt ditt öde. Doktor! Vi blekar inte någonsin! Hur ska jag kunna göra något till viljet? Allt illa nog som det är! Jag tror något ni säger. Han var här inne och försvann sekunder bara innan du kom. Vem? Varelsen! Han ville att jag skulle skapa en kvinna till honom. Att jag skulle få ut så större smärta vad mitt förnuft kunde förstå. Igor, du måste hjälpa mig att stoppa honom innan det är fel. Jag hjälper nu, Igor. Vi har ingen tid att förlora. Vi måste stoppa honom.
blivit mördad! Thank you.
far. Jag kan inte ens ge min egen familj tak över huvudet. Sen gav jag mig till att misshandla din vän bara för att han var ful utan att jag ens visste vad saken handlade om. Jag kan inte begripa vad som flög i mig. Men min lilla Stolle, sluta klandra dig själv. Att det var en mixväxt av fint fick du pengar till ränder ju inte ditt fel. Och flickorna kunde inte ha fått en bättre pappa än dig och jag kunde inte ha fått en bättre man. Och då ska vi be honom om ursäkt när vi hittar honom. Om vi hittar honom, ja. Jag har ju letat den här sedan den där olycksaliga dagen i stugan. Ja, vi kommer inte om det känner jag på mig. Tror han förlåter oss? Ja, jag hoppas att han. Titta, vi har ju rötte. Mitt namn är doktor Frankenstein. Vi vet vem ni är. Ja, vi bor ju grannen med er, eller bodde vi. Ja, vi har blivit vräkta. Vi kunde inte betala arrende till tid. Ja, det var missväxt. Horsbark, man har så bevisat en skötsam familj till skogen. Bara för att arrendet inte kom in på sekunden. Ja, och så gav han sig på att misshandla min dotter här. Hade det inte varit för en mystisk man så vet jag inte hur det skulle ha slutat. Tyvärr så bad jag mig väldigt illa åt mot den här mystiske mannen. Mystisk man? Var han stor? Hade han ett ovanligt utseende? Ja, det kan man... Men han var jättesnäll, han trädde vägen att stackaren som vi har tagit. Jag letar också efter honom. Det är av yttersta vikt att jag finner honom. Den är mannen mitt värld. Han är resultatet av ett experiment. Om jag inte hittar honom kan vad som helst hända. Ett experiment? Ja, jag är inte förklara. Jag måste fortsätta och veta. Förresten, kanske ni skulle kunna hjälpa mig. Jag menar, eftersom ni har träffat honom under positiva former, så kanske ni skulle kunna vara till hjälp. Jag vet inte, ja. Men pappa, hjälpa till är det minsta vi kan göra. Ja, vi måste! Ja, vad säger du? Kan väl alltid försöka. Ja, det kan ju inte skada. Trots att det är sent måste vi sätta igång. Orkar ni? Klart vi orkar. Duktiga flickor. Vi beger oss till området kring det gamla än. Om man har känt sig trygg någonstans är det troligt att han har gett sig dit. Jag och Igor tar vägen efter bergsidan. Och ni tar den lättare vägen och följer stigen. Om ni får ta på honom, försök att få med honom till huset. Om inte så ses vi där om en stund. Kom Igor! Kom ihåg! När jag träffar på Frankenstein så var han kraftfullt att besluta. Sen kommer vi träffa på andra monster. Så mycket bättre. Då slår vi två flugor ens med. Kom bara ihåg att det är starkt som du förväxta, Karla. Vi är många fler. Så länge vi håller ihop kan ingen eller inget skada oss. Inte ens ett monster. Respect to us, they are not so happy.
Det är bra nu då. Vår livet är kärt. Så följde ni inte. Monstret måste stoppas. Om vi inte ändrar detta nu, kommer aldrig kunna känna oss trygga igen. Min doktor då? Honom behöver vi inte bekymra oss över. Jag såg honom lika väl, han är svårt skadad. Han överlevde inte natten. Men monstret, han hade kanske avgärd oss om han hade velat. Vatten har rätt. Monstret hade kunnat döda oss, men han gjorde det inte. Därför så måste vi döda monstret innan det ändrar sig och börjar mörda fler igen. Hur ska det gå till? Då får man hoppa på honom samtidigt och sparkar och slår och hugger så mycket vi orkar. Då måste till och med ett monster ta. Väl talat. Nå, vad säger ni? Nu eller aldrig? Nu! Tid är redan förbi. Jag har ingen önskan att bära hand på dig längre.
den hämnd jag utkräft. Att tvärt emot vad jag önskade bara bringat ner olyckan. Jag trodde att det svarta hålet i mitt inre skulle fyllas av något ljusare, men det har bara blivit mer bottenlöst. Att ens drömmar och intentioner brister som glas kan jag mer än väl förstå. Men vad jag inte kan förstå är att du räddade mig från mobben. Först tänkte jag att du fick vad du förtjänade. Men sen slog mig plötsligt tanken. Kommer mitt olycksaliga liv bli bättre om jag låter någon dräpa min far? Nej. Men jag försökte ju ändra ditt liv i dess begynnelse. Sant. Men jag har också förstått att människan, släkte jag nästan tillhör, i rädsla och desperation inte alltid styr sina handlingar. Jag pliktar ju i denna stöd själv för samma dumhet. Då i sanning lärt dig mer på kort tid än vad många inte ens lär sig under ett helt liv. Jag önskar att jag själv hade kommit till insikt tidigare, så kanske all denna olycka inte hade drabbat oss. Det som redan är gjort kan inte göras ogjort. Det måste vara ödets ironi att du är den som vid min dödsbädd påminner mig om detta självklara faktum. Så. Vila nu. Jag stannar tills det är över. Och sedan...